Så om vi ska se i det här bildspelet så kan framväxten av Kärsta samhälle, Orresta snickerifabrik, Orresta tegelbruk till största delen tillskrivas John Larsson. Men innan jag berättar om vem John Larsson var så kan vi titta på hur Kärsta såg ut i början av 1900-talet. Som den här kartan visar var Kärsta i början av 1900-talet ren jordbruksmark. Det fanns två större gårdar, Kärsta och Fycklinge. Och det samhälle som fanns då var bred på andra sidan Sagån med den gamla stenbron. Vem var då John Larsson? Han var född 1896 och växte upp i Hagby i Uppland i ett lantbrukarhem. John hjälpte till i faderns lantbruk fram till 17 års ålder. Han utbildade sig därefter till ingenjör. Och åren 1917-1918 så arbetade John som ingenjör och konstruktör vid ASEAs ritkontor i Västerås. År 1919 så köpte John tillsammans med brodern Leonard en befintlig kvarn med vattenfall i Kärsta och startade på så sätt Orresta snickerifabrik. Bröderna John och Leonard anpassade Kärsta kvarn för snickeritillverkning. Vattenkraften användes för att driva en turbin med generator för produktion av elkraft. I fabriken tillverkades snickerier av allehanda slag, allt ifrån möbler, kök, trappor, dörrar och parkettstav med mera. Köparna var till en början privatpersoner och små lokala byggnadsfirmor. Tiderna direkt efter första världskrigets slut var förstås tuffa och man hade naturligtvis hoppats på bättre resultat. Efter några kämpiga år från 1919 till 1928 med dåliga priser och andra problem så gick företaget i konkurs 1928. I samma veva så upplöstes kompanjonskapet mellan bröderna. Leonard flyttade över ån och startade ett eget snickeri i en kvarn på Upplandssidan. Konkursboet efter Orresta snickerifabrik köptes upp av familjen Rudén, ägare till Myggbo såg och Orresta såg. Aktiebolaget Orresta snickerifabrik bildades 1928 och aktierna köptes av den lokala befolkningen. Antalet aktieägare var stort och aktieposterna var små. De ursprungliga tillverkningslokalerna i Kärsta kvarn blev snart otillräckliga och därför köptes en angränsande fastighet in 1936. Och då främst för att få en rationellare parkettillverkning. I en del av fastigheten låg företagets kontor. Och i den högra delen på bilden så höjdes taket och efter ombyggnaden kunde fyra lägenheter se dagens ljus. En gemensam panncentral byggdes mellan den nedre verkstaden, kvarnen, och den nya parkettverkstaden. Man kunde nu värma upp samtliga lokaler inklusive de två virkestorkarna som påbyggdes parkettverkstaden. Ett mindre sågverk byggdes också söder om snickeriet. Man kunde nu köpa timmer, transportera med egen lastbil och såga timret i önskade dimensioner. För att kunna använda virket vid tillverkning av snickeriprodukter så lufttorkades först virket i stabbar. Därefter torkades det till 8% snickeritorkt. Lönsamheten för snickeriet var relativt god, men de ursprungliga snickerilokalerna i kvarnen började bli otidsenliga och tungarbetade, trots att de hade byggts ut och kom i flera etapper. Byggnadsfirman Anders Gjös lämnade offert på uppförande av en fabrikslokal på cirka 1000 kvadratmeter. Offerten löd på 80 000 kronor. Styrelsen beslutade att genomföra bygget av fabriken på egen hand, men produktionsledningen köptes av Anders Gjös. Kostnaden blev då 55 000 kronor. Nybyggnaden genomfördes av egen personal 1937-1938. I och med att företaget expanderade så behövdes nya lokaler, bland annat personalutrymmen.
Den byggnadsdelen byggdes ihop med den nya fabriken österut mot Sagån. Den innehöll omklädningsrum, matsal, toaletter och dusch samt en ny eldningscentral. Panncentralen värmde upp samtliga lokaler och torkar och pannan eldades normalt med spån. Pannan kunde även eldas med olja. Virkesinkapningen utfördes även i en del av byggnaden, liksom planhyvling och hoplimning av material. Då snickerifabriken tillverkade fanerade dörrar inköptes utrustning för fanertillverkning som placerades i källarvåningen. Fabriken tillverkade många fanerade dörrblad och de flesta faner tillverkades i egen regi. Efter 1996 så köptes så gott som all dörrfaner färdigsydda från annan tillverkare. 1955 så inträffade en brand som förstörde parkettfabriken, kontoret och även de fyra lägenheterna. Och i och med detta så upphörde tillverkningen av parkettgolv. För att kompensera för den i branden förstörda produktionsytan så byggdes 1957 58, en övervåning till på den fabrikslokal som hade uppförts 1938. Man byggde även kontor på den norra delen av fabriksbyggnaden. År 1958 så avled John Larsson i en hjärtinfarkt, bara 62 år gammal. Ingenjör Nils Pettersson övertog vd-sysslan i snickerifabriken. Han hade varit anställd och arbetat med konstruktion och försäljning. Kamrer Folke Johansson tog över vd-sysslan för tegelbruket och fortsatte som kamrer i bägge bolagen. Den nya ledningen insåg att en specialisering skulle komma att bli nödvändig och inrikta sig på produktion av dörrar och glaspartier avsedda för användning i offentlig miljö. Man insåg tidigt att myndigheter skulle ställa höga krav på både brandmotstånd och ljudisolering, vilket skulle bli viktigt i framtiden. Det här visade sig vara ett lyckokast eftersom det sedan 50-talet byggdes många offentliga institutioner såsom skolor, sjukhus och kontor. Detta medförde i sin tur en god utveckling för Stadör, speciellt från 1985 och framåt, då många kontor byggdes. 1987 så brann den tidigare uppförda sågen ner, vilket gjorde att sågning av timmer upphörde. 1988 så uppfördes en fabrikslokal på 1500 kvadratmeter i anslutning till fabrikens västra sida. I denna lokal placerades företagets första digitala fleroperationsmaskin. Maskinen, en Heian, var tillverkad i Japan och användes för formatkörning samt utkärning av låshus och gångjärn i dörrbladen. Ytterligare en fleroperationsmaskin inköptes samt kantlist och putsmaskiner till dörrtillverkning. Den 1 januari 1990 så köptes Orresta snickerifabrik av Odling-koncernen som hade sitt säte i Gagnef. Koncernen bestod av 5 medelstora snickeriföretag med olika specialiteter. Men det ingick inte något dörrföretag i koncernen, vilket motiverade köpet. För försäljningen av Orresta snickerifabrik till Odling så bytte snickeriet namn till aktiebolaget Orresta Dörr. Främst för att knyta an till produktionen som vid den här tiden främst var dörrar. Och under den här perioden så fick Orresta Dörr diplom av föreningen Svensk Form 1992 för sin dörrserie Orrspel i samarbete med formgivaren Lena Andersson. Efter Woodlinks förvärv inträffade dock en kraftig lågkonjunktur inom byggsektorn och på grund av detta så erbjöd Woodlink hösten 1992 de gamla ägarna som arbetar kvar i företaget att köpa tillbaka Orresta Dörr. Bröderna Jens och Hans Johansson samt Kenneth Pettersson blev då ensamma ägare till Orresta Dörr.
Och detta gjorde att företaget kunde fortsätta i oförminskad omfattning till glädje både för de cirka 30 anställda och för samhället i stort. Trion drev företaget från december 1992 till maj 2003. I maj 2003 så förvärvades Orresta Dörr av Dalock, som ansåg att Orresta Dörr kompletterade deras befintliga trädörrsortiment med exklusiva trädörrar, karmar av ädelträ och kundanpassade glaspartier. John Larsson hade tidigt planer på att starta ett tegelbruk. Redan 1920 hade ett tegelbruk startats i Sevalla, som också låg i Sagodalen. Man gjorde provborrningar med lyckat resultat och beslutade att bygga ett tegelbruk 1936. Aktiebolaget Orresta Tegelbruk bildades och 1936 byggdes tegelbruket av byggfirman Anders Gjös. Den första etappen hade tre brännugnar, och i och med att leran måste torka minst 2 veckor innan bränning så byggdes tegelbruket till i 2 etapper för att få ett bättre produktionsflöde. Tegelbruket tillverkade taktegel, dräneringsrör och murtegel. Tillverkning av taktegel är en komplicerad process i alla steg. Leran måste ha rätt konsistens och sammansättning. Hantering, torkning och bränning av taktegel är också krävande. Brännarna gick kontinuerligt skift för att hela tiden hålla kontroll på temperaturen och elda med fast bränsle för att få upp ugnstemperaturen. Sluttemperaturen vid bränning var cirka 1000 grader, och bränning inklusive avsvalning av en ugn med tegel tog cirka 1 vecka. Ugnarna eldades främst med spill från sågen vid snickerifabriken. Under vintern kunde tegelbruksarbetarna sysselsättas i den såg som tillhörde snickerifabriken och även vara med och bygga lägenheter som utfördes i tegelbrukets och snickeriets regi. Lertäkten sträckte sig söderut längs Sagån cirka 300 meter. Leran grävdes i början med ett paternosterverk. Från slutet av 50-talet så användes även en grävmaskin. Transporten till tegelbruket utfördes spårbundet med lok och 3-4 vagnar. Lervagnarna tippades sedan i en sump. De här bilderna är ifrån ett tegelbruksmuseum i Skåne, men principen är densamma. Transport av de färdiga produkterna skedde till stor del på järnväg från Orresta station om de skulle levereras på längre avstånd. För övriga transporter användes egen lastbil. I början av 40-talet så var det vissa svårigheter att anställa kvalificerad personal, vilket gjorde att lönsamheten inte var den bästa. I ett bolagsstämmoprotokoll kan man läsa att tegelmästaren genom bristande maskinkännedom inte hade lyckats få någon nämnvärd drift i tegelbruket. Det senaste årsresultatet hade mest bestått av sönderkörda maskiner och uppbrända elektriska motorer. Tegelmästaren blev naturligtvis uppsagd. Det fanns flera anledningar till att tillverkningen av taktegel inte fungerade tillfredsställande. Teglet uppvisade frostskador efter ett antal år, och för tillverkningen av taktegel upphörde i början av 1950-talet. Eftersom tillverkningen av taktegel dessutom var personalkrävande, gjorde detta beslut att personalstyrkan minskade från cirka 30 till 15 personer. Och därefter koncentrerades tillverkningen helt på dräneringsrör. Tillverkningen i tegelbruket upphörde 1970 då en kontrollerad avveckling av Orresta tegelbruk genomfördes och tegelbruksfastigheten såldes till Orresta stugorna. Under 1970-talets senare del rev Orresta stugorna fastigheten där sedermera sagohallen byggdes. Efter branden i snickeriet 1955 så började man att planera för en mer permanent brandstation i Kärsta i anslutning till fabriken. Tidigare hade brandutrustningen förvarats i dåvarande brandchefen Folke Johanssons garage,
där man måste hämta den med lastbil. I slutet av 50-talet så byggde man därför den nya brandstationen där det fanns totalt 15 deltidsbrandmän, varav de flesta arbetade i snickerifabriken. Det var ytterligare två bränder i fabriken efter det, 1987 och 1995. På nyåret 2000 så brann byggnaden nere vid ån ner. Och år 2002 så upphörde deltidsbrandkåren i Kärsta. Brandförman Kjell Axelsson var lönsammare att ersätta deltidarna med automatlarm och med heltidare från stan. Men vad hjälper det med larm och rökdetektorer i varenda vrå om ingen kommer, undrar Kjell Axelsson. Till för ett antal år sedan så fanns det ytterligare ett snickeri i Kärsta. Det var Melbins snickeri. Fabriken sysselsatte 3-4 man förutom ägarna. Och den huvudsakliga tillverkningen var köksinredningar. Företaget specialiserade sig på skåpdörrar i allmogestil. 1984 så övertog Åke Melbin snickerifabriken efter sin far Erik. Och vid den tiden var intresset fortfarande stort för specialdesignade kök. När företaget blomstrade som mest hade man 7 anställda. De senaste åren var det bara Åke och hustrun Ingrid som jobbade i snickeriet. 2014 så lämnade sista köksluckan det anrika snickeriet. Ett annat företag i Kärsta som bör nämnas är Reijers Elektriska som startade 1961 av Mats Reijer. Till en början hade han kontor i villan på Hyvelvänksvägen och företagets lager låg i källarvåningen. Reijers El ansvarar för eldistributionen i Björkstad men också i närliggande områden både på Västmanlands och Upplandssidan. Och här avtackas han i samband med bygdegårdens invigning 1961. Kontoret och lagret i villan blev snart otillräckligt. Verksamheten flyttade åt till Kolbo där han hyrde ett relativt stor byggnad av Gunnar Wretman. Företaget hade efter flytten till Kolbo cirka 25 anställda. Försäljningen av vitvaror och övriga maskiner var en stor del av verksamheten. Och här var Mats en föregångare till dagens koncept med lagerförsäljning till låga priser. Företaget såldes 1985 till Elman och efter några år så flyttade verksamheten till Västerås och ligger idag ute i Hälla. På 30-talet så byggdes ett flertal villor i Kärsta. Det var ofta ägarna som själva uppförde villorna. Och de var som regel anställda vid någon av fabrikerna. Och ett bra exempel är Stensborg som uppfördes 1937. Där bodde Anton och Edith Freudman och deras barn. Anton var tidigare maskinist vid snickerifabriken. Och i mitten av 30-talet var han anställd vid tegelbruket. Under 40-talet hade både Orresta snickerifabrik och tegelbruket svårt att rekrytera personal. Man löste detta genom att bygga bostäder i egen regi. Det största projektet var ett radhus med 10 lägenheter som man byggde i mitten av 40-talet. Men man byggde också 6 villor som de anställda fick hyra för en billig penning. En annan byggnation var också kaféhuset med 4 lägenheter i de övre planen. Kaféhuset byggdes i första hand som matservering för de anställda i de två företagen. I mitten av 50-talet så drev Gullan Mogren och Folke Andersson kaférörelsen. De skaffade bygdens första tv och när det visades någon populär serie var alla bord upptagna. Det blev ett rejält uppsving för kaféet men efter några år var allt som vanligt igen. Kaffeservering, försäljning av bakverk, tidningar, godis med mera fortsatte dock ända till mitten av 90-talet. Under några år i slutet av 1980-talet var en pizzeria belägen i huset. 1957-58 så uppförde snickerifabriken 9 villor i egen regi på mark som man ägde.
När villorna var klara övertogs ägandet lån med mer av de anställda som sedan bosatte sig i villorna. Övrig tomtmark som fabriken ägde mellan Hyvelbänksvägen och Landsvägen styckades av. Och de anställda som var intresserade av att bygga ett eget hem fick för en symbolisk summa köpa en tomt inklusive anslutningsavgift. På så sätt byggdes från 60-talets början till 70-talets slut ytterligare 11 villor. Rubrikerna fanns att läsa i VLT i början på 1980-talet. Kärsta kunde byggas ut under en period av 10-15 år. Och stadsbyggnadskontoret konstaterade att nya bostäder behövdes för att vitalisera bygden. En ökad befolkning kunde även förbättra underlaget för en ny butik, tyckte man. Stadsbyggnadskontoret förordade den smala åkerplatån och skogsmarken sydost om Kärsta. Området låg nära snickerifabriken. Fabriken hade planer på att utvidga och nyanställa ett tiotal personer. Det skulle också bli nära till den planerade nya lekplatsen och till en eventuellt ny butik. Men trots att skogsterrängen väster om vägen mellan Kärsta och Årsta inte ansågs vara idealisk så byggdes totalt 25 villor här på Rubanksvägen och Träflisvägen. Husen uppfördes mellan 1991 och 1992 och prislappen för husen var mellan 1,1 och 1,3 miljoner kronor, ett ganska högt pris för den här tiden. 1980 upphörde Årsta Livs. Även butiken i Bred var hotad. En arbetsgrupp hade tillsatts för att utreda hur varuförsörjningen skulle ordnas i framtiden. Hemsändning av varor kunde vara en lösning när butiken i Årsta lades ner. Helst borde dock en helt ny butik etableras i Kärsta, tyckte man. Den 8 april 1981 så rapporterades i VLT att nu kunde de boende i Kärsta med omnejd, det vill säga Årsta, Kärsta, Bred, Sparsätra och Simtuna med flera orter, andas ut vad gäller lanthandelsfrågan. Då invigdes den splitter nya sagohallen, uppförd på den gamla tegelbrukstomten. Och samtidigt så stängdes Bredsdals allköp. Den 17 januari 1996 så meddelade VLT att sagohallen hotades av nedläggning. Om inte fler börjar handla i lanthandeln skulle ägarna tvingas att slå igen. Makarna Tengström hade drivit butiken sedan november 1993, men det hade inte gått så bra som de hade hoppats. I juni 1998 lade sagohallen ned, men den öppnades igen i september med nya ägare. Det var Sven Höglund som tog över efter de tidigare ägarna. Sagohallen skulle drivas gemensamt med hans butik Torrtunaboden i Torrtuna. Sortimentet var inriktat på sånt som man glömmer när man handlar i stan. Det blev en helgbutik. 1999 lades dock sagohallen ned för gott. När renoveringen av Torrtunaboden var klar så öppnas den åter i Sven Höglunds regi och samtidigt la han ner sagohallen. Under vintern 1957 så startade ÅIF ett ishockeylag. Idrottsföreningen byggde anläggningen helt själva på mark som skänktes av snickerifabriken och tegelbruket. Schakt och planering ordnades av tegelbruket och virket till sargen skänktes av snickeriet. Allt arbete utfördes ideellt av medlemmarna. Klubben startade i division 4 med ett lag av division 2-klass. Fem i laget var Årsta-spelare som vände hem efter att ha spelat i Enköpings sportklubb.
Det var inte heller någon konst att vinna serien. Man hade cirka 400 åskådare på invigningsmatchen. Den höga leslänten upp till tegelbruket var en naturlig läktare och gav möjlighet till att så många fick plats för att se matchen. ÅIF spelade hockey till början av 70-talet. Anläggandet av elljusspåret följde samma tradition som för idrottsplatsen och hockeyrinken. Efter närmare 2 års idogt arbete av i första hand bröderna Henry och Gösta Romberg och Mats Reijer kunde ÅIF 1972 ta i bruk en 3 km lång elbelyst motionsslinga i Kärstaskogen. Marken hade 3 markägare släppt till utan kostnad och allt arbete hade gjorts gratis av medlemmar i Åresta IF och andra intresserade. Västerås Park och Fritid hade beviljat 20 000 kronor till projektet. Men lagom till nysnön och skidsäsongen 95-96 så tog det roliga slut. Västerås stad plockade ner elljusanläggningen som kärstaborna hade satt upp. Anledningen var att elkabeln hade blivit dålig. Det var av hänsyn till människors hälsa, sa man. En ny anläggning skulle kosta cirka 400 000 kronor, pengar som inte fanns. Det har vuxit upp 2 nationella idrottsstjärnor i Kärsta som kanske tog sina första löparsteg i motionsspåret. Den första var Anna-Karin Acka Andersson, född 1956. Hon var den första Västeråstjejen som spelade en fotbollslandskamp. Här på bilden visar hon en segermedalj i ett nordiskt mästerskap. Förutom denna guldmedalj fick hon under debutåret också ett inofficiellt EM-brons. Hon gjorde totalt 14 landskamper och är stor tjej. Den andra idrottsstjärnan var Håkan Kaneberg, född 1958. Den här bilden är från Finnkampen 1979. Det är Håkan med nummer 126 på bröstet som springer 800 meter. Håkan var en meriterad medeldistanslöpare. Han var svensk mästare 1979 på 800 meter och fick silver på samma sträcka 1982. Han fick silver på 1500 meter både 1981 och 1982.